stående. Fina ovationer till Mikael Johansson som tar plats för att peka mot Oskar Möller. Tack så mycket. Tack Skellefteå framförallt för att ni är med på det här idag. Alltid en ära att ha fått möta er och tuffa hårda matcher, så tack för det och lycka till. Det finns några här inne idag som givetvis har betytt lite extra. De sitter här uppe. Det är min familj, min mamma, pappa, syster. Tack för allt ni har gjort för mig. Alla kalla ishallar ni har suttit i. Alla mil i bilen. Ovärderligt. Jag hade inte varit här idag om inte ni hade varit där. Tack så mycket. Och sen Färjestad BK kan nog inte med ord beskriva vad ni har betytt för mig. Ni har alltid visat mig otrolig kärlek, respekt. Allt ni har lärt mig som spelare, men framförallt som människa. Har haft på sig Färjestad-tröjan så många gånger. Under så många år gör mig väldigt stolt, väldigt glad. Tack för allt det. Sist men inte minst, ni alla fans, supportrar som har varit
överallt i hela Sverige och stötta Färjestad och gjort Löfbergs arena till en magisk plats att spela hockey på. Kommer aldrig glömma att åka in i ett fullsatt Löfbergs i en stor match. Tack för alla minnen och allt vi har vunnit tillsammans. Jag vet inte vad jag ska säga, men jag tror att ni förstår att Färjestad betyder väldigt mycket för mig. Tack för det. Vilken fin och känslofylld ceremoni och så roligt Mikael Johansson fick ta på sig Färjestadsdressen för en sista gång efter de fina framgångarna som han har haft med Karlstadlaget. Och fint också presenten från Tommy Samuelsson, kramen också, de som tillsammans har vunnit SM-guld. Mikael Johansson som alltså tvingas avsluta på grund av skadebekymmer har jag problem med en höft. Spelar ju några matcher för Karlskoga, men det funkar inte. Och han avslutar därmed sin långa och framgångsrika karriär. Och vilken fin ceremoni det var. Nu släpper vi pucken här i Löfbergs arena. Färjestad mot Skellefteå.